I juni 2001 seglade jag med måsen till Tornefurö i Haparanda skärgård och hälsade på Thomas Innala och hans bror Johan. Vädret är fint när bröderna vittjar sina fäller. Men lugnet bedrar. Sedan en tid tillbaka rasar det så kallade fiskekriget i Haparanda skärgård. I alla tider, i hundratals år, har det pågått en dragkamp mellan kustborna här och överheten om laxen. Halva Sveriges kustbevakningsflotta anfaller. I fredstid. Vilken styrkedemonstration. De vill visa ni vem som är tuppen på gödselstacken. Men de har glömt en sak, det är våran gödselstack. Solbritt Innala är på väg ut med mat och kaffe till sin man Mats och de andra fiskarna som försvarar sina fiskeredskap mot kustbevakningen. När Gustav Vasa tog makten 1523 lade han snart beslag på den katolska kyrkans egendomar och slog fast att allt land och allt vatten som inte var privatägt var kungens och kronans. Men under de ständiga krigen på 1600-talet erbjöd kungamakten byarna i området att de skulle få privatägda fiskevatten längs kusten mot att de ställde upp med soldater i Torne kompani. Sedan dess ägs många av fiskevattnen här av byalagen som arrenderar ut fisket, idag till ett 20-tal yrkesfiskare som betalar varje år för rätten att få fiska. När så svenska staten sommaren 2001 förbjöd fiskarna att lägga ut sina redskap innan den 5 juli, då vägrade fiskarna att lyda. De la ut redskapen och började fiska som vanligt. Våra förfäder har fiskat här. Min fars och min egen 10-åriga grabb frågar här en dag. Det är ju hans stora dröm. Han har ju pratat ända sedan liten. Alltså. Det är ju bara fiske som existerar i hans huvud. Och han frågar att pappa, får inte jag börja fiska när jag blir äldre? Ja, vad svarar man då? Klart man kämpar. Det är ju en hel, alltså, livsstil. Fiskarna menade att de var utsatta för ett yrkesförbud av staten. De fick inte sätta ut sina redskap i vattnet. Alltså kunde de inte fiska vare sig lax, sik, abborre, strömming eller gädda. Staten skickade polis och kustbevakning för att tvinga fiskarna till lydnad och så var fiskekriget i full gång. Kustbevakningens båt passerar under Seskaröbron. Här ute på fjärden har fiskarna flera fällor. Så stannar kustbevakningens båt. En mindre, snabbare båt sjösätts för att börja ta upp en fälla. Mats Innala och Ingvar Lerdin skyndar sig dit och försöker stoppa kustbevakarna som knyter upp och skär av repen som håller fällan på plats. Vi försvarar ju bara vår egendom. Vi går inte till någon våldsamheter, utan det är vi försvarar vår egendom. Utan det är kustbevakningen som kör omkring oss. Och jagar oss i princip med sina stora båtar här. Det börjar bli lite farligt med deras framfart här i skärgården. En kustbevakare kliver ombord i Ingvar Lerdins båt med kniv i handen. Gå inte med kniv här. Det här är allvarligt. Att jag ligger på sjön. Plötsligt faller Ingvar Lerdin ner i vattnet mellan båtarna och in i nätet. Han kan inte simma. Paniken sprider sig och nu hjälps fiskare och kustbevakare åt för att rädda honom. Vad tycker du om det här? Ja, det är för jävligt. Myndighetsmissbruk. Enskild egendom konfiskerar dem på det här viset så länge folk i sjön. Det är vansinnigt. Efter flera dygn var både fiskare och kustbevakare uttröttade. Och när regeringen lovade att man skulle inleda förhandlingar med fiskarna avbröts fiskekriget. Senare dömdes 11 fiskare för olaga fiske. Huvudskälet i domen det var att staten ville skydda den vilda laxen. Men underligt nog
Enligt flera av statens egna experter hotades inte den vilda laxen av kustfiskarnas fällor. Domstolen skrev också att man har förståelse för den frustration som fiskarna upplever och dömde ut mycket låga böter. Senare fick fiskarna ersättning för förlorat fiske. 6 år efter fiskekriget seglade jag ut till Tornefurö igen. Jussa Innala lägger ut en av sina fällor. Så där. Hur mycket tar du? En näve åt mig och en näve åt dig. Nu måste du äta själv. Ja. Vi äter den nystekta siken och så seglar jag västerut genom Haparanda skärgård. Jag minns fiskekriget 6 år tidigare och tänker, kommer det kustnära fisket att finnas kvar efter vår generation? Eller kommer industrifisket nere i Östersjön och de allt starkare sportfiskeintressena i älvarna att ta död på en 1000-årig kustfiskarkultur? Ser vi de sista fångstmännen i vår tid? Finns det något som är vackrare? Det här är livet, helt enkelt livet. Frugan hon brukar alltid säga när man rundar piren på landbacken när man var inne och bunkra och alla hade måste sova inne i landen natt, vad heter det, eller två. Det är ju rena rama, vad heter det nu, pesten, och behöva tillbringa en natt på landbacken under sommarhalvåret. Att på en gång när vi åkte ut och rundar piren så sjunker mina axlar, vad heter det, ner i botten. Från att vara en stel pinne på landbacken och hur avslappnad man blir bara när man tar sig ut på det här blöta. Och det ska de här nu försöka ta ifrån oss i helvete heller. Över min döda kropp. Det här är en sak som är säker.